Microsoft Forms är ett verktyg för att göra enkäter som är väldigt lätt att komma igång med. Det finns lite olika vägar till Forms, men ett sätt att hitta dit är att helt enkelt skriva forms.office.com i din webbläsare. Om du är student eller personal på Högskolan Kristianstad kan du sedan logga in med din HKR-inloggning. För att göra en ny enkät klickar du på knappen för nytt formulär. Knappen för nytt test är om du vill göra ett quiz. Du får en ny tom yta att jobba på. Högst upp står det namnlöst formulär och där kan du klicka för att skriva en egen rubrik. Du kan också lägga till en beskrivning så att det är tydligare för de som svarar vad syftet är med din undersökning. När du är färdig klickar du utanför för att spara. Och du kan också när som helst klicka på den här texten för att ändra den ifall du kommer på en bättre formulering. Nu är det dags att lägga till första frågan. Det finns några stycken olika frågetyper och jag ska bara visa ett par av de allra enklaste. Jag börjar med en valfråga. Högst upp skriver jag frågans rubrik och sen lägger jag till så många alternativ som jag behöver. Och där är jag nöjd med den frågan. Jag klickar helt enkelt utanför för att spara den. Och sen vill jag ha en valfråga till. Här skulle man ju kunna tänka sig ännu fler alternativ, men istället väljer jag att lägga till alternativet annat som gör att de som svarar kan skriva in ett eget alternativ. Och jag klickar utanför för att spara den. Och slutligen vill jag ha en fritextfråga. För att ge lite mer möjligheter väljer jag att här ska det vara möjligt att ge ett långt svar. Och så klickar jag utanför. Nu är enkäten färdig, men den ser ju inte jätterolig ut. Jag klickar på format så kommer jag få lite olika förslag på hur jag skulle kunna ändra utseendet. Jag får lite olika förslag på layouter som verktyget har valt ut åt mig här högst upp. Och gillar jag någon av dem så är det bara att klicka på den. Eller så kan jag klicka på visa alla för att få ännu fler förslag. Men jag känner mig rätt nöjd med denna, den tycker jag var snygg och enkel. Den har visserligen inte så himla mycket med transporter att göra. Men man kan inte önska allt här i världen. Nu kommer en väldigt viktig inställning och det är samla in svar. Här behöver jag välja vem eller vilka som ska kunna svara. Och jag rekommenderar att du väljer alla kan svara. Dels gör det att enkäten blir helt anonym och det brukar man ju vilja. Och dessutom så gör det att man inte behöver logga in för att kunna svara och det är ju också väldigt praktiskt. I rutan bredvid får jag den länk som jag kan skicka ut för att folk ska kunna svara på min enkät. Och jag kan också välja att jag vill få den i en förkortad form så att den inte blir så lång. Det tycker jag är praktiskt. Och så väljer jag att jag vill kopiera den länken. Men innan jag skickar ut länken så skulle jag vilja testa mitt formulär också. Och för att testa formuläret så klickar jag på förhandsgranskning. Och då får jag se hur formuläret kommer att se ut. Och jag kan testa och fylla i det. Så jag klickar på starta nu och testar att fylla i mitt formulär. Och jag väljer att testa ett par gånger för jag vill gärna se hur det ser ut sen när svaren har kommit in. Nu har jag testat några gånger och då kan jag också visa dig hur det ser ut när man har fått in svar. Så jag tar och går tillbaka. Och du ser här att det står nu 6 svar har tagits emot. Här är svarsfliken. Och här ser jag alla svar som har kommit in. Och nu finns det flera olika sätt som jag kan titta på svaret. Antingen kan jag välja att titta fråga för fråga och då klickar jag på mer information för den frågan. Eller kan jag välja att titta respondent för respondent och då väljer jag visa resultat. Så kan jag bläddra mig fram sen mellan respondenterna. Eller så kan jag klicka på öppna i Excel. Och då kommer det att laddas hem en Excel-fil till min dator som jag kan jobba vidare med. Men det här var ju bara mina tester. Så nu vill jag ju radera dem innan jag skickar ut länken. Så jag tar och klickar på fler alternativ och så väljer jag att jag vill ta bort alla svar. Så att jag får bort alla mina testsvar. Nu är den rensad. Och om det nu är så att jag har gjort andra grejer emellan så kanske jag inte har kvar länken jag kopierade. Men den kan jag när som helst och hur många gånger som helst kopiera igen genom att gå till samla in svar. Och om jag vill välja att korta av URL:en och så kopiera länken.
Och den här länken, den kan jag skicka via mail. Jag kan lägga in den i chatten i ett Zoom-möte. Jag kan lägga in den på Canvas. Jag skulle kunna skicka den via Messenger eller på alla möjliga olika sätt som jag vill dela med mig av länken.